Hej och välkomna till den här informationskvällen om introduktionsprogrammet på Alléskolan i Hallsberg. Mitt namn är Louise Gullbrandsson och jag arbetar som rektor för introduktionsprogrammet. Den här kvällen är vår förhoppning att vi ska kunna informera er om vad introduktionsprogrammet innebär här hos oss på Alléskolan. Vi finns på chatten, så att där går det jättebra att under hela sändningen ställa frågor till oss, så försöker vi lyfta upp dem och ge er så goda svar som möjligt på de frågorna. Den här sändningen kommer att innehålla ganska mycket olika information, och jag har också med mig både programledare och elever på programmet. Så att sändningen kommer att innehålla ett ganska sådär tungt informationspass, och sen går vi över till lite intervjuer. Först ut i den här sändningen då, så kommer vi att gå igenom de olika inriktningarna som introduktionsprogrammet har. Och då kommer vi att kika på en presentation. Och först ut då så är programinriktat val. Och det är en inriktning på introduktionsprogrammet som riktar sig till dig som är väldigt nära behörighet till ett nationellt program, men inte har nått riktigt hela vägen. Programinriktat val erbjuder vi på Alléskolan, på det industritekniska programmet, på bygg- och anläggningsprogrammet, på barn- och fritidsprogrammet, vård och omsorg, el- och energiprogrammet, fordon och transport, restaurang och livsmedel och handel och administration. Och när man går programinriktat val så läser man tillsammans med elever på våra nationella program. Men man har också då möjlighet att läsa det ämnet som man då saknar behörighet i. Och det kan vara matte eller det kan vara engelska. Så då innebär det att samtidigt som man läser på programmet så har man möjlighet att fortsätta att läsa det grundskolämne då som man saknar behörighet i. När man ansöker till programinriktat val så är det jätteviktigt att man just ansöker till programinriktat val. Och då kan det vara så nu i februari som vi är i nu att man inte riktigt vet. Kommer jag nå det där betyget i matte eller engelska till sommaren? Och då gör man så att man kanske söker det nationella programmet i första hand. Och så lägger man programinriktat val i andra hand. Och så har man lite grann att gardera sig om man inte riktigt är säker på att det där betyget kommer att landa på en godkänd nivå i juni. Så det är programinriktat val. Man behöver ha ett godkänt betyg i svenska eller svenska som andraspråk. Men man kan sakna ett godkänt betyg i engelska eller matte och i övrigt då vara behörig. Vid sidan av programinriktat val så har vi yrkesintroduktion. Och på Alléskolan så har vi 5 olika inriktningar på yrkesintroduktion. Vi har bygg och anläggning, vi har fordon och transport, vi har restaurang och livsmedel, vi har handel och vi har vård och omsorg. Och när man läser på yrkesintroduktion, då läser man i en separat egen klass tillsammans med andra elever som går på yrkesintroduktion. Och på yrkesintroduktion så kan man gå 1 till 2 år. Och under de här åren så läser man de grundskoleämnen som man saknar godkända betyg i. Det kan vara svenska, svenska som andraspråk, matte, engelska eller SO-ämnen. Och yrkesintroduktion kan ju vara ett jättebra alternativ för dig som kanske vet att ja, men jag vill gå fordon och transport. Men jag har inte riktigt nått behörigheten som krävs för det nationella programmet eller för programinriktat val. Då väljer man att gå yrkesintroduktion. Och under de här åren på yrkesintroduktion så får man läsa grundskoleämnen, men man får också prova på att läsa några av de gymnasiekurser som ingår på programmet. Och på så sätt så får man en bra bild av vad det innebär att gå på programmet när man sedan har blivit behörig. Så yrkesintroduktion är ett bra alternativ för dig som har samlat på dig ett antal betyg från grundskolan men inte nått hela vägen fram till behörighet.
och som har ett intresse för något av de yrkesintroduktionsprogram som vi erbjuder här på Alléskolan. Om man vill söka yrkesintroduktion, då gör man det via gymnasieantagningen. Och då kan man göra lite så där som jag nämnde tidigare när jag pratade om programinriktat val. Att man kanske söker det nationella programmet som alternativ 1. Man kanske söker programinriktat val som alternativ 2. Och så kanske man söker yrkesintroduktion som alternativ 3. För det kanske är så att man är osäker på om man når fram betygsmässigt i både matte och engelska. Och då har man lite grann säkrat upp sina val. Så att där är det viktigt att man konsulterar eller pratar med studie- och yrkesvägledaren på grundskolan. Så att man får så god hjälp som möjligt kring hur man ska göra sina val vidare. Förutom då programinriktat val och yrkesintroduktion så har vi någonting som vi kallar för individuellt alternativ. Och där har vi två olika inriktningar. Vi har det vi kallar IMIA och vi har det vi kallar IM-punkten. Och båda de här inriktningarna riktar sig till elever som av olika anledningar inte har blivit behöriga till nationella program. Det kan bero på att man kanske har varit hemma långa delar av tiden man gick i grundskolan av olika skäl. Det kan också bero på att man har inte riktigt hunnit fram i de här ämnena av andra skäl. Och då kan man ju undra, varför har vi två inriktningar? De här inriktningarna skiljer sig lite grann åt på det sättet att det vi kallar då IM-punkten riktar sig särskilt till dig med en diagnos inom autismspektrat. Så att där krävs det att man har en diagnos för att söka till den inriktningen. Under tiden på individuellt alternativ så läser man grundskoleämnen som man saknar ett godkänt betyg i. Och det gör man i sin egen takt. Så det innebär att studieplanen på individuellt alternativ kan vara allt från 1 år upp till 4 år. Så där läggs den individuella studieplanen utifrån respektive elevs förutsättningar och behov. Individuellt alternativ passar ju elever som behöver ett mindre sammanhang. Där har vi en ganska liten lärargrupp som jobbar kring eleverna så att det blir få vuxenkontakter. Vi jobbar mycket i samma lokaler, vilket innebär att man har sitt, om man nu vill kalla det hemklassrum eller del av skolan, som blir elevens lärmiljö och hemmiljö inom ramen för skola. Det finns möjlighet att kombinera att gå i skola med lite praktik för att få prova på hur det är att vara ute på arbetsmarknad. Det är också så att vi gör en hel del där vi kallar då motivationshöjande insatser. Och det kan ju se olika ut för olika elever såklart. Det kan handla om studiebesök eller det kan handla om mer fysisk aktivitet eller upplevelser som man kanske inte själv skulle välja eller har erfarenhet i sen tidigare. Individuellt alternativ, det söker man inte via gymnasieantagningen. Så här har vi krånglat till det lite för er. Utan där har vi en separat blankett som man hittar på våran hemsida. Och på våran hemsida har den tjusiga adressen alleskolan.eu. Så att där kan man klicka sig in och så hittar man ansökningsblanketten. Hittar man den inte själv så vet jag att studie- och yrkesvägledarna på grundskolan har stenkoll på vart den finns någonstans. Slutligen, språkintroduktion. Språkintroduktion riktar sig till dig som är nyanländ. Det kan vara så att du kanske har kommit till Sverige under de sista åren i grundskolan och inte riktigt hunnit fram till ett godkänt betyg i svenska som andraspråk. Då är språkintroduktion ett bra alternativ för dig. På språkintroduktion så får du en utbildning med fokus på att utveckla det svenska språket. Samtidigt som du läser in behörighet i grundskolans ämnen. Så från språkintroduktion så kan man sedan ta sig vidare till ett högskoleförberedande program. Eller ett yrkesförberedande program.
Precis som jag nämnde kring individuellt alternativ så är det så att språkintroduktion söker man inte heller via gymnasieantagningen. Utan där har vi en annan blankett som man gör sitt val på. Och samma sak där, studie- och yrkesvägledarna på grundskolan har stenkoll på var den blanketten är någonstans. Så att där kan ni få hjälp kring de delarna. Så att, ska jag sammanfatta det här då, så innehåller introduktionsprogrammet flera olika inriktningar. Det är programinriktat val, det är yrkesintroduktion, det är individuellt alternativ och det är språkintroduktion. Och här gäller det att tänka vilken av de här inriktningarna passar mig på ett bra sätt. Så att jag landar på rätt ställe. Och det är våran tanke att vi ska hjälpa dig med idag. Dels genom den här presentationen men också genom de intervjuer som vi alldeles strax kommer att ha. Är det så att det här gick fort och snabbt och man hann inte riktigt med, då kan man ju titta på den här sändningen i efterhand. Och så kan man liksom stanna upp och ta en paus i sändningen. Eller om man hellre vill gå in och läsa så kan man gå in på vår hemsida. Och där hittar man mer information om de olika inriktningarna på introduktionsprogrammet. Och sen så hittar man också våra kontaktuppgifter. Så att då får man jättegärna ringa eller mejla. Och så lovar vi att återkomma och försöka svara på de frågor som ni eventuellt har. Det var den inledande presentationen. Nu kommer ni alldeles strax att få lite mer information om programinriktat val. Och då Petra, välkommen fram. Hej. Petra heter du och jobbar som programledare på yrkesintroduktion. Men just nu så ska vi liksom kolla lite på programinriktat val. Och som jag nämnde då, programinriktat val, så läser man ju tillsammans med elever på nationella program. Hur kan en vecka på programinriktat val se ut? Ja, alltså man följer ju sin klass som man går i och läser de ämnena som de gör. Men när det är till exempel matte då, om man inte har behörighet till det, så läser man 3 dagar i veckan grundskoleämnet då, matte. Och då kan det vara blandat i den klassen, så då kan det vara elever från andra program som läser. Och då läser man årskurs 9 matte då, eller om det är engelska till exempel. Mm. Och du har ju, vet jag, det här läsåret en grupp i programinriktat val matematik. Hur ser den gruppen ut som du träffar? Ja, alltså det är elever från industriprogrammet och fordonsprogrammet och restaurangprogrammet och el. Så vi läser ju då 3 dagar i veckan, måndagar, onsdagar och fredagar har vi. Och när du möter de eleverna första gången, hur tar du reda på var deras nivå ligger och vad de har med sig för kunskaper från grundskolan? Dels så får de skriva lite själva, hur de upplever matten. Och sen så brukar jag göra en liten kartläggning av deras kunskaper. Inte någon form av test, utan vi brukar räkna lite olika uppgifter och då ser jag lite vad de kan. Och sen har de ju berättat då hur de tycker om matten och vad som är svårt och vad de tycker att de är bra på. Och vad händer då när man är klar med sitt ämne? Låt säga att man börjar här till hösten i augusti. Och så räknar man på och når målen under det första läsåret. Vad händer då? Ja, då fortsätter man ju för att man ska läsa gymnasiekursen i matte också. Så då läser man matte 1A då. Så då hoppar man på där och fortsätter att läsa. Och blir man klar med engelskan så fortsätter man med engelska 5 då. Och då går man över från programinriktat val till det nationella programmet? Ja, precis. Mm. Och hur lång tid brukar det kunna ta innan man blir klar med programmet? Nu pratar vi om, eller ämnet, nu pratar vi om ett år. Men kan det vara så om man kommer in att man kan fortsätta att läsa grundskoleämnet även i årskurs 2? Eller hur ser det ut? Ja, det är ju väldigt olika hur en del blir klara på ett år men andra tar lite längre tid beroende på vad man har med sig från grundskolan. Då. Så att det kan vara väldigt olika. Men det bästa är ju om man blir klar på ett år så man kan hinna med sin matte eller engelska då, gymnasiekursen. Ja men precis, för det är ju också viktigt för att kunna nå en gymnasieexamen om det är det som är målet sen framåt. Ja. Mm. Sen tänkte jag testa dig om du lyssnade på min presentation här i början. Ja. Hur söker man till programinriktat val? Ja, då söker man genom gymnasieantagningen. Och då är det som du sa att det är viktigt att man skriver
fyller i att det är programinriktat val. Och den heter ju IMV då. Så det är ju viktigt. Mm. Tack Petra. Vi ska nu kika på en film om yrkesintroduktion. Och den filmen har plockats fram för att ge en lite beskrivning av hur yrkesintroduktion faktiskt är här på Allerskolan. Så den ska ni få titta och njuta av nu. Yrkesintroduktion passar dig som är intresserad av ett yrkesförberedande program, men som ännu inte har alla godkända betyg för att kunna söka till ett nationellt program. Tanken med yrkesintroduktion är att du ska få läsa upp de ämnena som du ännu inte var godkänd i, för att du sedan efter ett eller två år ska kunna söka vidare till ett yrkesprogram. Här på Allerskolan erbjuder de följande yrkesinriktningar: bygg och anläggning, restaurang och livsmedel, fordon och transport, vård och omsorg, handel och administration. Och nu ska vi få höra vad några av eleverna på programmet tycker. Så det är mer fritt här, det är mer tajtare i nian, så det är lite skönare. Det är mer ansvar och det är mer lektioner. Det är tajtare i mellan alla lektioner. Det är verkligen spring, spring, spring. Men det är mycket, mycket friare och mycket skönare. Det är en helt annan känsla tycker jag. Vad ska du skicka med för tips när du ska börja gymnasiet? Jag skulle säga att inte skolka. Fortsätt fokusera på skolan och ta vara på tiden ni har i gymnasiet, för att det är bara en gång. Ja, tycker samma sak. Att inte missa chansen. För chanserna är stora, fast om man missar dem, då det blir lite jobbigt. Ja, och där har du då sett en film kring yrkesintroduktion. Och på filmen så såg ni ju Hanna, och nu har vi Hanna live här i studion, så att nu har vi möjlighet att ställa lite frågor till henne. Och Hanna började hos oss i augusti på yrkesintroduktion RL, och då är jag ju supernyfiken på varför landar du där? Hur tänkte du när du gjorde ditt val? För jag har alltid tänkt på att jag vill gå restaurang, för jag älskar att laga mat, och ja, jag har tänkt på det i flera år, så att det var inte så svårt för mig att välja det. Nej, och nu har du gått lite drygt en termin. Mm. Har det varit som du hade tänkt dig? Ja, men faktiskt. Det har varit över förväntan. Jag trodde det skulle vara jobbigt att pendla, men det går faktiskt väldigt bra. Ja, för du åker långt till skolan, eller hur? Ja, jag åker ungefär 2 timmar. Mm. Och det är värt? Ja, gud ja. Jag tvekar inte en sekund över att jag valde att gå här. Nej. Och om du jämför då, för då har ju du grundskolan, du var ju inte så länge sedan du gick i årskurs 9, den situation som säkert våra tittare nu är i. Vad skulle du säga största skillnaden är mellan grundskolan och yrkesintroduktion? Så jag skulle säga att det är, det är klart att det är mycket friare, men det är liksom, det är inte barn man har att göra med längre, utan allihopa är typ vuxna. Jag vet inte riktigt hur man ska förklara, men det är mycket mognare människor här liksom. Mm. Och du Petra är ju mentor för Hanna och ansvarig för klassen som läser yrkesintroduktion RL. Men du jobbar ju också med eleverna på våra andra yrkesintroduktionsriktningar. Hur skulle du beskriva att en vecka på yrkesintroduktion ser ut? De flesta elever har ungefär 2 dagar som man har yrkesdagar. Och då är det blandat att man har praktiska moment och sen är det liksom teoretiska ämnen. Och då är man på fordon, så är man ju ute i verkstaden och mekar med bilen. Och sen så är det att man läser teoretiskt om fordon. Och du är ju köket. Mm. Och sen läser du ju livsmedel och näring till exempel, det är mer teoretiskt. Och sen de andra dagarna så är det ju att läsa grundskoleämnena som man inte behör i. Och så har vi några kurser, gymnasiekurser, om man är behörig i matte till exempel, så har vi matte 1 som man kan läsa. Så det är ju viktigt att det är ganska mycket tid på yrkesdagarna, att man är intresserad av den inriktning man har valt. Mm. Och du pratade ju om yrkestid, och så pratade du om att vi är uppe i köket. Vad gör man uppe i köket då? Vad har du fått prova på under hösten? Vi har 4 olika saker vi får testa på. Alltså det är skärk, det är bageri, det är kök och servering.
Så vi har fått testa på att servera hur man bär tallrikar och hur man lägger upp saker och lagar mat. Vi har gjort köttbullar och lite sådana saker. Ja. Mm. Mm. Så då är det både praktiskt och teoretiskt? Ja, nu under distansen så har vi haft det teoretiska. Mm. Så det är blandat, men det är jättekul. Och när ni ute och gör de här praktiska momenten då, så tänker jag att det kräver att man har viss klädsel på sig. Jag misstänker att ni kanske har en liten kockrock när ni steker köttbullar. Ja, vi har kockrock, kockbyxor och sen har vi ett par skor som är väldigt bra. Ja, och hur funkar det då? Är det du som betalar eller står skolan för det, eller hur funkar det? Skolan står för det. Skolan står för det. Mm. Praktik då? Nu har ju du precis börjat, så jag förstår, du har ju inte hunnit vara ute på någon praktik. Men hur ser det ut, Petra? Ja, alltså till att praktisera? Ja, under första året så är det ju inte någon praktik, utan det kommer i årskurs 2. Då går man ut, det är lite olika om man är ute många veckor. Det kan vara en vecka, det kan vara 5 veckor. Det är lite olika, beroende på vilken inriktning man går. Mm. Och några har ju faktiskt nu ska ut, som går i ettan på Handels. De är ute en vecka och testar på lite nu. Så det ser lite olika ut. Mm. Och om du då skulle ge några tips till de som sitter hemma och funderar nu på, kan yrkesintroduktion vara någonting för mig? Vad skulle du tipsa de som sitter och funderar nu? Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Det är det. Men jag tänker lite om vi kopplar till det där du sa i början, det här att du alltid har drömt om och tyckt att det här med matlagning är intressant till exempel. Jo, men alltså, man ska ju ta det man verkligen har tänkt på längst. Man ska aldrig ta någonting i sista sekunden, att bara, ja men det här verkar väl kul. Man måste verkligen tänka efter på den grejen. Alltså visst, man kan byta, absolut, men det är väl roligast att det ska vara första försöket liksom. Mm. Och jag tänker att du sa någonting jätteviktigt där, det där att tänka efter och tänka efter själv, tänker jag. Ibland kan det ju vara svårt, man får mycket råd, misstänker jag, både från kamrater och från lärare kanske, och från föräldrar och morföräldrar. Och att man funderar kring vad är mina intressen och hur kan jag göra om det till en utbildning. Ja, men precis. Jag tycker att det är väldigt viktigt att man går efter vad man själv vill och inte vad någon annan vill att man ska göra. Då blir det ju oftast bra, eller hur? Ja, men precis. Mm. Och det vill jag med dig om, för att det har vi märkt lite, att en del väljer kanske för kompisen vill gå bygg eller fordon eller vård och omsorg. Och sen så blir det inte så bra efter ett tag, för man tycker att det var inte det här som var så roligt. Då kan man ju byta, som du säger också. Men det är ju bättre att man tänker till innan. Mm. Och hur är det då? Kommer alla elever som söker yrkesintroduktion in på yrkesintroduktion, eller hur avgörs de platserna? Alltså på Alléskolan så har vi ju 16 platser per inriktning då. Och då är det ju meritpoängen som spelar in där. Och vad är meritpoäng för någonting? Alltså betygen, vad man har med sig. Mm. Så ju mer betyg man har, desto högre meritpoäng har man ju. Så det är de som man konkurrerar om det blir kö, så att säga. Mm. Och om man ska söka till yrkesintroduktion då, hur gör man då? Kommer du ihåg hur du ihåg gjorde? Nej, men alltså jag kommer typ inte ihåg, så att jag lyfter den frågan till dig då. Nej, men då söker man via gymnasieantagningen. Mm. Precis. Då söker man via gymnasieantagningen och då söker man den inriktning på yrkesintroduktion som man är intresserad av. Så för din del så sökte du yrkesintroduktion, restaurang- och livsmedelsprogrammet. Ja, precis. Mm. Tack så jättemycket för den här informationen om yrkesintroduktion. Tack själv. Där träffade vi då Petra och Hanna kring yrkesintroduktion. Och nu ska vi gå vidare och så ska vi lära oss lite mera om individuellt alternativ. Och då kommer jag alldeles strax att få sällskap av Susanne och av Niklas. Och de är programledare på individuellt alternativ. Och då nämnde jag ju, hej och välkomna. Hej, tack.
Jag nämnde ju här inledningsvis att vi har två olika delar av introduktionsprogrammet. Och så nämnde jag att för den ena delen, som vi kallar då IM-punkten, så krävs det en diagnos inom autismspektrat. Och där, Susanne, är det du som ikväll representerar IM-punkten. Och sen så har vi Niklas som representerar det vi kallar då IMIA. Vilka elever söker sig till IMIA, Niklas? Ja, det kan vara vem som helst egentligen. Alltså, om du av någon anledning inte har fått dina betyg under grundskolan, du saknar ett visst antal för att komma in på gymnasiet, du kommer inte in på det programmet du vill, då kan du börja hos oss och så får du under ganska lugna förhållanden läsa upp dina betyg tills du blir behörig då till antingen ett studieförberedande 12 betyg eller ett yrkesförberedande 8 betyg. Och om man nu sitter hemma och så tänker man, ja men till hösten så kanske det blir IMIA för mig. Mm. Hur ser första skoldagen ut? Ja, vi vill ju lära känna eleverna så snabbt som möjligt såklart. Och vi vill ta reda på vad de har för önskningar och för mål i framtiden. Och när vi väl vet det så kan vi börja se ihop ett litet schema och lägga upp de ämnena som just den här eleven behöver för att komma vidare då. Och sen gör man ett individuellt schema helt enkelt till just den här eleven som passar dens, ja, motivation helt enkelt. Och hur tar ni reda på det, tänker jag? Ja, vi brukar alltid ha ett litet samtal som vi kallar för introduktionssamtalet, och då sitter vi ner helt enkelt och då går vi igenom tidigare skolgång, vi går igenom, ja, som jag sa, önskemål och tankar för framtiden och sådär. Och ofta så vet man inte riktigt vart de vill när de kommer. Och det kan ju vara att man får liksom hjälpa dem lite på traven och hitta något alternativ som känns rimligt och bra. Precis som ni sa innan här, att man verkligen hittar vad de vill. Och så utifrån det då så får man ju börja planera vilka betyg man ska läsa. Och sen så hoppas man att det går bra, så kanske man efter något år kan söka då till sitt program som man vill gå. Mm. Och du har ju jobbat i grundskolan tidigare. Mm. Vad skulle du säga är största skillnaden mellan grundskolan och IMIA? Ja, alltså i grundskolan så följer du oftast en klass ju. Och då är det ju så att du går runt i olika klassrum och olika ämnen och så här. Här lägger du upp ditt schema helt utifrån dina förutsättningar. Du läser de ämnena just du behöver. Du går inte med någon klass, du är i ett klassrum hela dagen. Utifrån dina behov helt enkelt. Så man jobbar mycket själv och utifrån liksom en plan som vi har gjort då tillsammans. Och om du skulle ge exempel på hur en dag kan se ut för en elev på IMIA. Nu vet jag att, och du sa ju också att varje elevs schema ser olika ut. Men om du tar ett exempel, hur skulle en dag kunna se ut? Alltså, kommer du från långvarig skolfrånvaro som du var inne på tidigare här, så brukar vi börja väldigt försiktigt då. Men en dag kan se ut som att vi kommer till skolan kanske 8:30 och vi brukar faktiskt ha lite frukost så möjligt, för det är en lugn start. Och då har vi en liten anslutande verksamhet som vi kallar för Slussen, och där kan man starta dagen då. Och sen har vi två arbetspass på förmiddagen med en rast emellan, och på den här rasten kan man också få möjlighet till lite frukost och kaffe och sådär. Och sen har vi en lunch och sen har vi två pass på eftermiddagen. På de här passen så kan vi ibland gå och träna på gymmet här borta på Alléskolan. Man kan göra lite andra saker. Man kan också jobba på förmiddagen bara om man nu liksom har en långvarig skolfrånvaro som vi var inne på. Och skulle det vara så att man är väldigt trött på skolan, så kan vi också anpassa så vissa dagar så kan man få göra praktik ute på någon arbetsplats då. Och hur länge går man hos er på IMIA då? Ja, det varierar ju väldigt också då, men oftast ett år eller två, men man kan också gå 3 och 4 om det skulle behövas då. Så man verkligen får chansen att läsa in de betygen man behöver. Och att man känner sig redo är viktigt, att man inte hastar liksom, och inte har för bråttom att börja. Utan man ska ju gärna klara gymnasiet också sen när man väl går i färdig hos oss. Men då innebär det att under ett läsår så skulle schemat kunna se olika ut under olika perioder. Och verkligen. Vilka ämnen man läser skulle också kunna se olika ut om man jämför september från maj till exempel. Verkligen, och man kan variera det väldigt mycket. Skulle du kanske bara vilja koncentrera dig på ett ämne i början, så är det okej då. Man kan variera, man kan läsa klart ett ämne och sen börja med nästa ämne. Man kan, på hösten kan man läsa skola, och på våren kanske man känner att jag börjar bli klar. Då kan man göra praktik då kanske. Mm. Så det är liksom, som det heter, individuellt. Det är väldigt individuella förutsättningar. Ja. Sen nämnde du Slussen. Jag tänker, hur ser det ut i övrigt? Är det så att man har lektioner utspridda över hela skolan? Eller Nej, hur ser det ut? Du är alltså i samma lokaler hela dagen. Och det tycker vi är en framgångsfaktor för våra elever. Och så är det
brukar vara ganska hemtrevligt, om man får säga så. Det finns den här verksamheten där man kan spela spel, man kan fika och sen kan man röra sig till klassrummet och sen kan man gå tillbaka och vila där om inte man riktigt orkar hela dagen och så. Mm. Så vi försöker att lösa det utifrån förutsättningarna, så att säga. Mm. Och om man nu sitter där hemma och så blir man lite nyfiken på IMI, hur tänker du att man ska gå vidare då? Ja, då ska man ju söka såklart, och då gör man ju det precis som du var inne på tidigare, via hemsidan. Man drar ut en ansökningsblankett och så fyller man i den och skickar den till oss eller lämnar den på expeditionen. Så. Och om det känns lite läskigt då, man kanske vill veta lite mera innan man skickar in den här blanketten. Kontakta oss och kom och hälsa på och kom gärna och titta hur vi har det. Vi har goda möjligheter att ta emot för besök och så. Så det vore jättekul. Mm. Och de här möjligheterna, nu bråkar jag lite om det, men de här möjligheterna att ta emot på besök, tänker jag. Ja. Det gäller ju även lite utanför skoltid, eller hur? Absolut, när som helst. Precis, för det kan ju också vara viktigt, tänker jag, att man kanske inte alltid vill komma under pågående skoldag, men det är att kunna göra ett besök innan skoldagen börjar eller efter att skoldagen har avslutats. Mm. Ja, tack Niklas så länge. Susanne då, som ansvarar för vår verksamhet på IM-punkten. Beskriv lite, vad är IM-punkten? IM-punkten är en verksamhet där man då har en särskild undervisningsgrupp. Och det betyder ju att man har möjlighet då att få sin undervisning i ett mindre sammanhang. Man har färre intryck och allting är individanpassat. Mm. Och när du säger färre intryck då, så tänker jag att nu sitter de i årskurs 9 och så funderar de på vad menar hon med det? I första hand så tänker jag på att det ska vara färre människor som rör sig runt omkring. Mm. Det är en verksamhet där vi är väldigt elev. Vi har inte så många elever, men vi har en hög lärartäthet. Vi har lokaler där vi får vara lite i fred, men ändå i ett större sammanhang. Mm. Och om du skulle beskriva er lärmiljö, jag tänker ni har ju lite speciell möblering och sådana saker som säkert man kan vara nyfiken på. Hur ser det ut? Hos oss i verksamheten så har vi möjlighet att bedriva undervisning i flera små rum. Så man har sin egen arbetsplats i ett av de små rummen. Och det finns även möjlighet att sitta lite mer avskilt med hjälp av skärmar eller till och med själv i ett rum om man har de behoven. Mm. Och du pratade ju här inledningsvis om att det är en särskild undervisningsgrupp och att man, ja, men, och man får planering utifrån den nivå man befinner sig i. Mm. Och det kan ju vara så att man har svårigheter i diverse olika ämnen, men det kan ju också vara så att det kan vara svårt kanske att planera eller hantera information. Mm. Är det så att man kan få stöd kring de delarna hos er också? Ja. Varje elev har ju en egen mentor och man inleder ju alltid sin skolgång med samtal med sin mentor för att ringa in de här svårigheterna. Man tittar på vilka sinnesintryck som kan vara jobbiga som påverkar din studiesituation. Utifrån det så skapar man då en miljö och en studiesituation som blir fungerande för eleven. Och det är inte bara de här yttre intrycken, utan man kan behöva ha hjälp med strukturen och tydligheten. Så tydlighet, framförhållning, gärna visuellt, är någonting som vi jobbar väldigt mycket med. Mm. Och sen har ni ju båda nämnt det här med olika teoretiska ämnen och att man har möjlighet att läsa in grundskolans ämnen. Mm. Du, Niklas, nämnde ju att det fanns möjlighet att utöva olika fysiska aktiviteter på skoltid. Hur ser det ut hos er? Ja, hos oss så har man också möjligheten att läsa de teoretiska. Men vi har ju också en hel del motivationshöjande insatser. Bland annat UBL, upplevelsebaserat lärande. Där vi lämnar skolans lokaler och beger oss ut i naturen. Man har möjlighet att paddla kanot. Vi lagar mat över öppen eld. Vi bygger vippbroar. Och det här gör vi tillsammans då. Vi gör även en hel del besök på arbetsplatser.
Vi besöker föreningar, föreningsliv, för att få prova på exempelvis sporter som kan passa. Så vi blandar. Och om man tycker att det här, du har ju varit inne lite grann på det med arbetsplatser och anpassad lärmiljö och så här, men om man tycker att det är lite jobbigt med mycket människor, och så tänker man att e-skolan, 1500 elever, vad säger du då? Ja, det är oj, men våran verksamhet ligger i skolans stora byggnad, men vi ligger placerade i kanten, så vi har en egen entré. Vi har ju de små rummen och man har sitt lärargäng omkring sig. Så att ojet, det reducerar vi. Och om man då sitter hemma och så tänker man sådär, ja men IM-punkten är en verksamhet som jag är nyfiken på. Mm. Där skulle jag nog kunna känna mig hemma när jag ska börja gymnasiet. Mm. Hur går man tillväga då för att söka till er? Ja, man söker ju på hemsidan. Där fanns ju ansökningsblanketten. Men mitt tips, det är att kontakta oss. Kom och hälsa på oss. Och då får man komma efter lektionstid. När det är lugnt i verksamheten. Man träffar en eller två lärare. Man får se lärmiljön. Man får ställa sina frågor. Man kan titta på scheman, för allt sånt är individuellt. Och kanske tala om sina egna behov. Om vi kan hjälpa till där. Mm. Så kontakta oss gärna. Vad bra. En fråga som jag lite grann funderar på, som jag också tänker att säkert tittarna funderar kring, det är ju vad händer när man är klar? Du pratade om att ja, men på IMIA så kanske man är 1 år, 2 år eller 3 år eller 4 år. Men vart tar man vägen sen? Man har ju ganska goda alternativ skulle jag säga. Dels så kan du ju då gå till ett högskoleförberedande program och då har du fått 12 betyg. Du kan också välja ett yrkesförberedande om du har fått 8 betyg. Man skulle också kunna söka till en folkhögskola. Det har vi en del elever som gör. Alternativt att man har valt det här jobbspåret och att man kanske kommer att bli anställningsbar och väljer att gå ut och jobba. Så det är 4 alternativ skulle jag säga. Vad bra, många olika vägar. Och jag tänker också där ni har lyft här, det här att man gör en individuell plan. Mm. Då innebär det också att man gör en individuell plan för vägen vidare framåt, misstänker jag. Mm. Eller hur ser det ut, Susanne? Ja, det gör man. För det ser olika ut, absolut. Och eleverna behöver ju ha olika lång tid på sig för att få ihop de här grundskolebetygen. Och möjligheten finns ju att läsa ett ämne i taget för att nå så långt man kan. Tack så jättemycket. Då har jag blivit väldigt mycket klokare på individuellt alternativ. Och så ska vi gå vidare till språkintroduktion då. Och som jag nämnde där i början av presentationen så är ju språkintroduktion då en inriktning som riktar sig till nyanlända elever som har behov av en undervisning med fokus på svenska som andraspråk. Och då har jag fått sällskap av Karin och av Mohammed. Och Karin, du arbetar som programledare på språkintroduktion och du, Mohammed, är elev på språkintroduktion. Ja. Och då tänker jag att jag börjar med dig, Karin. Mm. Och så funderar jag på vilka elever vänder sig språkintroduktion till? Ja, det är ju dels nyanlända elever, alltså elever som är nya i Sverige och kanske inte kan just som svenska alls. Men vi har också en hel del andra elever. Elever som har varit i Sverige en tid, kan vara flera år. De kan ha gått några år i grundskolan i Sverige. Men anledningen till att de går hos oss är ju då att de fortfarande inte har fått något godkänt betyg i svenska som andraspråk. Mm. Och vi har ju pratat om svenskan och att svenskan är grunden för mycket på språkintroduktion. Men om du skulle beskriva lite, hur är språkintroduktion organiserat? För man läser ju inte svenska hela dagarna. Nej, det gör man verkligen inte. Utan våra elever, de läser ju antingen 12 ämnen eller 8 ämnen. Beroende på då om de siktar in sig mot ett högskoleförberedande program eller ett yrkesförberedande program. Och de som läser 12 ämnen, de gör också ett val om de vill läsa lite mera NO, naturvetenskapliga ämnen, eller lite mera samhällsvetenskapliga ämnen. Och sen kan vi också säga att själva basen i våran klassindelning, det är alltid elevernas nivå i svenska. Mm. Och hur länge går man på språkintroduktion? Nu pratar du 8.
8 ämnen och du pratar 12 ämnen. Hur länge går man som elev på språkintroduktion? Ja, jag skulle säga att det varierar ju väldigt mycket. Jag skulle säga minst ett år, men det är egentligen ganska sällan som en elev bara går ett år hos oss. Då handlar det ofta om en elev som har ganska mycket kunskaper i svenska med sig sedan tidigare. De flesta skulle jag säga går i alla fall minst 2 år hos oss. Mm. Och jag tänker när eleverna börjar i augusti, när ett nytt läsår börjar. Hur tar ni reda på vilken nivå i svenska som eleven har? Ja, det handlar ju om att vi gör ju olika typer av kartläggningar och vi får ju överlämningar ifrån tidigare skola där de har gått och så vidare. Så vi vet lite grann vad de har för kunskaper med sig helt enkelt. Mm. Och efter språkintroduktion då, vart tar eleverna vägen då? Ja, det är ju också som vi har hört här tidigare ikväll, det kan vara väldigt olika. Vi har en del elever går till nationellt program. Vi har de som går till programinriktat val. Det kan vara IMIA, men yrkesintroduktion. Men det kan ju också vara vuxenutbildningen, det kan vara komvux, folkhögskola. Det beror lite grann på, lite utifrån elevernas ålder och hur långt de har kommit helt enkelt, hur många betyg de har med sig och så vidare. Mm. Och om man nu sitter där hemma och tänker att språkintroduktion är nog där, jag behöver börja min resa på Alléskolan. Mm. Hur gör man då? Ja, då går man in på Alléskolans hemsida och där finns en blankett som man fyller i. Eller så frågar man studie- och yrkesvägledaren på sin skola så har de koll på blanketten. Mm. Mm. Tack Karin! Och för ungefär ett år sedan så skickade du in en sån där ansökningsblankett till oss om att få plats på språkintroduktion. Absolut. För då hade du flyttat till Laxå. Ja. Mm. Och hur tycker du det är att gå på språkintroduktion? Det är bra. Jag lär mig svenska snabbt och för i alla ämnen fokuserar man så mycket på just språket. Jag lär mig inte bara ämnen utan också mer svenska. Vi har inte alltså, jättemycket läxor. Om man jobbar på lektionen behöver man inte jobba så mycket hemma. Men man måste läsa på till prov. Mm. Och jag vet ju att du är ju en elev som studerar hårt, eller hur? Ja. Om du skulle beskriva då en vanlig dag på språkintroduktion, hur ser den ut? Vi börjar klockan 8.40 och slutar klockan 16. Vi läser ungefär alla ämnen som man läser i grundskolan. Vi har ungefär 6 lektioner varje dag. Och jag bor i Laxå och jag åker tåg till skolan varje dag. Det går jättebra. Mm. Så du får långa dagar? Ja. Ja. Vi har ju pratat mycket om det här att fokus är på svenskan. Mm. Men att man också läser väldigt många andra ämnen. Och då tänker jag att när det kommer till matten och engelskan, hur ser det ut för dig? Lärarna delar in oss i grupper. Boende på hur mycket engelska eller matematik vi kan. Kanske några elever kan inte jättemycket, men jag kan mycket. Så jag läser på gymnasietnivå. Det är bra. Mm. Du läser matte 1b, eller hur? Ja. Ja, precis. Och engelska 5. Och engelska 5, ja. Och då tänker jag sådär att då håller du, dels håller du på att läsa grundskoleämnen och sen har du börjat nosa på gymnasieämnen. Hur ser din plan ut efter språkintroduktion? Efter språkintro jag ska söka gymnasiet. Jag är mycket intresserad av IT och datorer. Mm-hmm. Alltså teknik. Teknik kan det bli framöver för dig. Ja. Ja. Tack så jättemycket. Tack. För att vi fick lite bättre koll på språkintroduktion. Ja. Med det då så har vi ju gått igenom introduktionsprogrammets olika inriktningar och jag hoppas att ni som sitter där hemma känner att ni har fått mer information om våra olika inriktningar. Sen är det som vi har nämnt här under sändningen flera gånger, hör av er till oss om det är så att man vill ha ytterligare information. Det är, även om det är covid och en hel del restriktioner, så är det så att vi tar fortfarande emot besök när det gäller enstaka elever. Så hör jättegärna av er om ni vill komma på ett besök för en dag eller smyga in på eftermiddagen efter det att skoldagen har slutat.
När det gäller kontaktuppgifter då, så har vi ju tidigare hänvisat till hemsidan. Och jag vill påminna om den igen. Alléskolan.eu. Och sen så klickar man på introduktionsprogrammet. Och där hittar man mer information. Och sen så hittar man också våra kontaktuppgifter. För oss som har varit här ikväll och även för de lärare och annan personal som jobbar på introduktionsprogrammet så är det jätteviktigt att du som elev känner dig trygg inför det valet du gör och att du när du sen går på sommarlov så småningom ska veta att ja, men på introduktionsprogrammet på Alléskolan där finns det en plats för mig och där är jag välkommen i augusti och vi gör allt vi kan för att du ska känna dig så trygg som möjligt inför skolstarten. För vi vet att det är lite läskigt att byta från grundskola till gymnasiet och att det är ett viktigt val. Och precis som att söka olika nationella program så är det viktigt att man gör rätt val när det kommer till introduktionsprogrammet. Och där är vi jättegärna med och hjälper och stöttar dig. Och det vet jag också att studie- och yrkesvägledarna på grundskolan kan också hjälpa till att guida dig rätt där. Så att gå in på vår hemsida, ta kontakt och sen så tänker jag att vi ses i augusti. Vi kommer ju vara kvar här ett litet tag ifall att det är någon som vill ställa någon fråga. Då går man in på chatten och så ställer man den frågan. Och så försöker vi återkomma med svar. Så ser läget ut. Och eftersom vi inte ser att det är några frågor nu, vi tänker att våra mejlkorgar imorgon kommer att vara fulla med frågor, så tar vi och avslutar dagens sändning och så önskar jag er en superhärlig kväll. Tack och hej!